Lufsen? Lufsen? Är du glad? Kan vi inte gå? Lufsen? Börjar du bli trött? Nu kommer den själv på det halsbandet, eller kopplet. Lufsen, kom hit! Lufsen! Kom här! Kom hit här och sätta dig! Ja, sitt! Sitt! Är du duktig kille? Är du duktig? Ska du kissa nu? Ska du kissa? Ja, vi går ut och kissa.